Snack avsnitt 190 och idag är vi jag, Johan och Jimmy. I avsnitt kvar till 200. Det 200. Ingen aning vad som händer då, men någonting kommer hända i alla fall. Ja, det blir jävligt spännande. Jag planerar <laughs> allt jag kan. Det känns inte som att det var så länge sedan vi gjorde avsnitt 100. Nej. Men sen om man tittar typ på perspektiv. Hur lång tid det tog för oss att faktiskt göra de första hundra avsnitten så är det betydligt snabbare. Men det alla. var ju för att vi var inte aktiva förrän 2013 tror jag. Eller vi började 2011, sen tror jag 2013 då vi... Då vi körde igång på allvar. Jag tror det. Då ja, började vi köra varannan vecka. Och då körde vi varannan vecka ja. Fram till typ 2014 på våren där tror jag. Då blev sen vi coola kids så körde varje vecka. Eller var det... Eller var det 2015 vet. vi började köra varje vecka? Nej. Jo. Någon gång började vi köra. Det måste ha varit 2015 vi köpte. Att... Jo, det måste ha varit. För 2014 tror jag var första gången vi var på loading va? Det var när, jo det måste det ha varit. Det var då när, jag kommer ihåg att ett av de första avsnitten vi släppte på loading var eh, Infamous Second Son. Och det kom 2014. 2015. Eller var det 2014? Betongkrafter. Nej. Nej. Cement. Men... Var det cementmannen? Jag vet inte. Jag kommer inte heller ihåg. Men nu blir jag osäker, men jag för mig att... När började jag skriva på loading? 2000... Det 2015? Men det var ett tag innan. Du, du skrev ju på loading långt innan vi började publiceras där. Nej, jo. inte så länge. Jo. Några månader. Nej. Det måste ha varit. tror inte det. Det var jobbigt att uh, leta våra gamla podcast nu i, på vår hemsida ser nu. <laughs> ja, jag har tagit bort en massa grejer där. Man, man, får, man får söka. <laughs> jag kan ju gå in i... Jag, jag tror du har ett konto också. <laughs> ja, men jag kommer inte ihåg mitt lösenord dit. <laughs> jag tror ett glömt det fungerar, jag är inte säker. Nej, fel. Ska vi se. Tvättmedelsmannen var det. Ja, just det. För det var betongkrafter. Och så, ja, skojade, det, ja. vi, så skojade vi om... <laughs> andra. Tvättmedelsmannen har för övrigt fått en bild på Playstation VR. Jag, jag glömde att plocka ner till spelet, för det var väl gratis? Uh, nej, jag tror det bara var expansionen. Var expansionen till det som var på PS+. Plus. Nej, men det går väl inte. Jo, jo, men det var, den var såhär om Du kunde köpa den. Aha. Utan att äga var spelet okay. eh, 26 mars 2014. Vad hände då? Då var första avsnittet vi sett på loading. Jaha. <laughs> Och jag, jag, började skrivas, jag började skriva på loading samma år. Men du måste ha blockat innan? Ja, men det, det har jag gjort. Ja, så det inte du, the... du syntes så mycket så du såg ut att vara väldigt uh, oh, oh. fin i kanten va? <laughs> såg ut att vara fin i kanten. <laughs> ja. Jag, vi glömmer alltid bort. Jag kommer ihåg när vi, vår podcast fyllde fem år och ingen kom ihåg. För att Det blir sporadiskt när man... När man när, när, eh, så att 18 september tror jag det är. Första avsnittet släpptes. Var det inte? Var, ja, var det Ja, det var det. pilotavsnittet. Mm. Så egentligen är det här avsnitt 191. Om man ska vara jättepetig. Fast för första avsnittet är 00. Och även om de inte har samma format så har vi ju även spoiler Precis, och det har. Och en Emma mot världen. <här> det var långvarigt. <här> nu skulle Nej. bråka om Nintendo egentligen. <här> ja, och hon skulle... Det var någon annan man hade planerat någonting med. Ja, det, det var synd att det inte blev mer sådana, för det var rätt så kul. Och så har vi lite så här typ let's play-grejer på Youtube också. Jag, jag, jag skulle vilja göra mer let's play-grejer, men jag försöker komma på ett bra format att göra det i, som inte är som alla andra. Och för att jag skulle vilja lära mig att redigera klipp och sådana mer grejer. Men jag vet inte riktigt hur jag ska göra det. Hmm, hur ska man kunna göra en intressant let's play, är ett bra format för det som inte tar så jättemycket tid från andra? Liksom att du sitter inte och kör en Let's Play i en timme, till exempel. Utan det är kanske är 20 minuters avsnitt. Jag vet att Robins idé som vi har haft det här med typ spel som gjorde, det var helt okej. Okay. Ja. Det, liksom, det, det var lite annorlunda. men jag, jag, så att, så att, Det kan man göra, men jag, jag ska försöka hitta ett annat format också. Man, det är svårt med sådana saker. Ja, precis. Försöka komma på något helt eget. Men liksom det här, att man kan spela nyare spel och liksom bara typ har en, ha en rolig vinkel på det. Det är ju typ lite en, uh, vad ska man säga, att, att Youtubers som inte kanske inte ens spelar överhuvudtaget spel egentligen, utan de kan, har annan typ av material. Uh, och sen så typ, till exempel streamar de eller någonting som ett Mer som en, Ett sätt att umgås med deras fans. Förstår du ja. vad jag menar? Det ja. handlar liksom inte ens om att spelar, utan det handlar om någon sorts kul grej. Ja, för uh, jag, för jag tänker, stream, streaming har liksom ersatt den klassiska Let's Play. Ja, det har det. Uh, uh, inte nog med att du kan streama, då är det live. Men sen kan du också lägga upp det och arkivera det. Så att det fungerar i, som en Let's Play för de som inte vill hitta live. Så, så att det, de grejerna hör ju bra ihop. Men jag, i, jag skulle, våga, jag skulle jag våga säga att om folk hade haft bättre internet tidigare och tjänsterna hade funnits tidigare så hade folk streamat tidigare. Uh, uh, ja. nästan, de flesta av alla gamla Let's Players de streamar ju idag istället. Så jag det... och Robin streamade rätt så tidigt med våra mobila bredband. Då hade de ju bara en så här webbkamera på laptopen riktad mot tvn. Och streamade. <laughs> Och så hade man typ någon så här gammalt Telia mobilt bredband som typ hade en uppladdningshastighet på 0,2. Men det var ju eller... vanligt att man filmade med kameror på tvn. Ja Det känns som att jag kommer ihåg att det här liksom var... Det hände mer än man trodde. Ja, men det, det tror jag. När streaming var nytt. För då var det, typ så här, det var innan Twitch fanns. Det var Justin TV Ja. Och äh, Jag tror vi använde... U-stream. Uh, Ustream använde vi, ja. Den var liksom Men någon av då. de två blev väl Twitch? eller? Ja, Justin tv blev ja. Twitch. Uh, så att, så att vi streamade via u Det är så kul faktiskt. Och, en eloge till alla som satt och tittade på lagget när vi spelade. För att Det var ju liksom made, made no sense. typ, Det enda som inte laggade var ljudet. Men liksom, Det var ju ja, fördröjning och allt, det var ju helt Det var hemskt horribelt. Så, så Hade vi haft bättre internet då, så att man faktiskt hade kunnat syna på riktigt, då är det säkert kanske någonting man fortfarande gjort. Liksom. Mm. Nu, nu är det, sen, och, sen finns det ju ett otroligt bra verktyg som en gratis också. Om man tänker... Uh, hjälp, vad heter det nu då? Uh. <laughs> vad heter programmet? Uh... Är det du tänker på? Nej. Uh -huh. uh, Men Open Source... Jag har ingen aning. Eller Open Stream... Men vad heter det? Jag, jag har ingen aning vad du pratar om. Open Broadcast Software heter det Jaha. OBS. Vad är det för något? Vad är det för något? Uh, alltså, Det är ju liksom ett verktyg för att streama. Från uh... datorn då? Ja, precis. Så mm. du kan ha flera olika källor. Du kan ha flera olika videokällor, du kan ha flera olika ljudkällor. Mm. Uh, så du kan ha ett spelet, sen kan du ha webcams och sen kan du liksom bara klippa och klistra och flytta runt hur du vill ha det. Ja, ja, ja. ja precis. För det sen, vet jag, ibland när man tittar på här, extra live, så vissa kör ju typ två eh, parallella streams. Ja, så sen, se. så sen så kan du göra olika scener. Och Sen mm -hmm. kan du hoppa emellan dem. Så Det, blir ju, alltså det är ju väldigt nära liksom tv-ish ja. uh, Och Innan det fanns så var det ganska jobbigt att göra sådana saker. Uh, och De saker som fanns kostade pengar. Och OBS mm. är gratis. Det var lite fascinerande. Jag har ju en sån här liten uh, streaming manik mm. Som jag inte kommer ihåg vad den heter nu. De är väldigt vanliga. El uh, Yes, så Tack. Jag har en sån. Som jag inte har använt jättemycket. Nej, men... så då, då dyker den upp som en typ av, kan man lägga in den som en, en videofångsenhet? Någonting sånt där då i. Ja, eh, nu är ju Elgatos egna grejer fungerar ju relativt bra. Jo, men, men det är just att med OBS kan du göra så mycket annat. Yes, eh, yes. Du kan ju lägga in så chatten syns om du vill göra det och så vidare. Ja, mm, mm, alltså precis. Det är enklare att redigera medan elgato grejerna så är du låst till deras saker. Du har öppnat upp mycket för att alla ska kunna göra det om man säger så. Ja. Ja. Nej, men jag, jag hade gärna... Typ, alltså det hade varit kul att streama en typ dag i veckan. Men det, ja, det tar det, så mycket tid. Det, precis, det tar tid och sådär. Det, det känns som att... Alltså någon gång säkert. Men... Jag skulle tänka mig när man kommer in i det. och man vet ja. att, man, att man kan starta upp direkt så man inte behöver fippla. Ser, utan man liksom så... bara puff, kan starta, Ska man köra liksom, en halvtimme en timme och timme. Klart. Ja, men Precis. Det, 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 ska, det ska vara kul att göra. Eh, men då känns det känns också att det får man ta sen när man själv känner att man också har den tiden och ja. verkligen ger det ordentligt. Eh, det var varit kul. Och sen så, och, och lära sig liksom alla grejer. Det var bra att kunna. Har vi gjort några konstiga projekt? Vi har gjort. Ja. Det, inte, det har vi inte gjort egentligen. Mer Jag än tror... typ första Let's Play Oh. Med. Och Sen gjorde vi en hel serie på Soma också, men det var, det var inget format som riktigt passade oss. Var det, var det liksom så här, Let's play rakt av? Ja, vi gjorde, alltså jag, precis, jag och Robin satt och spelade Soma i ett streck och vi gjorde typ vad var det, åtta delar och sånt blev det totalt. Men det blir liksom såhär. Eh. <laughs> men det var också ett försök. Det var ju liksom att vi bara testade liksom, se hur, hur det är. För det, men det blir liksom så här, Jag tror Robin klippte ner vissa grejer också. Det inte, var inte lika långt. Alltså, videoserien blir kortare än vad det tog faktiskt att spela själva spelet. Men, mm. men det var så här, det formatet var inte intressant. så liksom varför alltså, nej, det, då, då var det roligare med det vi gjorde först. Men liksom, vi typ hade ett ämne vi pratade om. Så det blev som en minipodcast samtidigt som vi spelade. Mm. Det hade man kunnat... det, är så mycket, det, det tar mycket tid. Helt format överhuvudtaget är fascinerande. På vår ljudpodcast, eller liksom, på ljud, liksom vår vanliga podcast, här är vi liksom jättebra på att inte ha något format överhuvudtaget. Nej, det är rätt så Vårt format är inget format. Nej, och vi har varit mer styrda. Det var bra i början när vi hade det mer styrt eftersom vi inte var vana vid det. Och, och nu, har vi det, nu har vi det väldigt öppet. Det är liksom så här, vi, vi, liksom, vi har inte så här... Det jag, egentligen... tror skulle, jag tror vi skulle behöva ett mellanting. För ibland kan vi fastna på samma sak och aa, tugga aa, det lite aa, för länge. Ja men det, det vet jag. Och, och typ när jag och Robin är själva så, så brukar man. Äh, äh, det är väl då ska... man ska gå in och klippa så mycket som man kan. Jo, men, men ibland. Alltså jag har ju försökt ju att jag ska klippa ner. Men sen när jag sitter och lyssnar på det så är det inte lika farligt som man tycker när man faktiskt sitter och diskuterar det. För att jag kan ibland känna så att nu kan vi inte fortsätta längre. För Nu, nu, liksom, nu, nu snurrar vi bara runt. Det är nog ett eh. ganska intressant perspektiv. Ja. Att för oss, så om två personer pratar och så en sitter och lyssnar lite. så att Man bara, liksom nej, det är för mycket. Men så kanske det inte blir likadant för den som lyssnar i slutändan. Nej, alltså för att jag brukar. Ja, det är lite olika. Men, men ofta så när jag redigerar så brukar jag sitta och lyssna. för Om jag tycker så här, nej, men det här Här kommer jag behöva klippa bort grejer. Men det är inte ofta jag har klippt bort delar när vi har pratat. För att när man lyssnar på det. Klipper man bort någonting, då blir konstigt konstigt. Ja. Eh, för att, då får du inte bort hela segmentet. Något, så. Ja, precis. Ä Även om vi snurrar runt bland saker ibland så behövs det hela samtalet för att du ska kunna ha det i någon vettig kontext. Annars, annars förstår man inte helt plötsligt. Ja. <laughs> eh, och det är inte lika farligt när man lyssnar på det. Men det är bara för att när man sitter och spelar in så här så är man själv medveten om att nu äter det tid. Eh, och Det här kanske inte blir bra. Och Sen när man lyssnar på det så är det inte så farligt. Eh... Och just det att jag, tyck, alltså jag brukar ofta argumentera för att podcastformatet är bra. Att Det gör ingenting om det är långa podcasts för att du behöver inte lyssna på ett streck. Nej, det är väldigt sällan som man lyssnar på ett streck. Eller att, jo, det händer ju om jag lyssnar liksom på mm. hela vägen till skolan. Men ibland, så, halva alltså vägen till skolan, så ska jag liksom snacka med och Då lyssnar man en bit och sen så fortsätter man nästa gång bara. Ja, och jag brukar alltså, när jag diskar lyssnar på podcast När jag lagar mat lyssnar på podcast, Sen pausar man och så går man och gör något annat. Sen fortsätter ja. man lyssna efter ett tag. Så att, så att därför fungerar det att ha längre format på poddar också. Sen förstår jag ju de som inte vill liksom dedikera typ och lyssna på en podcast i fyra timmar utan man kanske vill lyssna på flera och det förstår jag också. Mm. Men det, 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 jag, jag gillar ju långa podcasts. Även om jag lyssnar på jäkligt många. <laughs> Så, så tycker jag om när de är lite längre. Men, men timme, en timme är typ sweet spot tycker ja. jag. På en podcast. Eh, en, en och en halv. Och Vi brukar ofta hamna lite över en timme. En och en halv timme brukar vi. Det, det beror på. Men det är ju där omkring vi kör. Alltså, när vi började göra podcast Så var det ju ofta vi gick typ på två timmar-strecket. Men nu är vi också blivit bättre på att känna jag tror, av. Jag tror till och med vi liksom satte två timmars-gräns också ett tag. Gjorde vi inte det? Kanske vi inte gjorde? Det. Jag tror vi sa att vi siktade på en och en halv timme. Men eftersom vi bara spelade in varannan vecka så gjorde det ingenting om vi gick till två. Ja, För att ja, det är bara varannan vecka. Jag brukar ju ha uppe en klocka. Yeah. <laughs> på skärmen. Ja. Uh, som jag startade ju... när jag började prata min introt. <laughs> ja, och vi hade ju pauser i mitten av avsnittet tidigare också. Ja. att få in mer musik och sådär. Men det, det är sånt man får testa. Det... Ja, men vi har spelat spel också. Ja. Uh, det var ju beta helgen. De förlängde den också till imorgon, så jag tror det är 11 timmar kvar. Eller någonting, på Battlefront 2-betan. Ja, eh, precis. Så vad, vad tycker du? Ja, uh, det finns tre lägen uh, tillgängliga mm. på betan. Det finns uh, rymdlägen där, där du flyger X-Wings och TIE-fighters och så vidare. Sen finns det Strike heter det va? Som är typ payload, ensidig, capture flaggaktigt. flag mm, Ja precis, eller typ så här. Uh, ja, men Nästan som typ bomb. Ja, I... men, typ, ja men payload i Overwatch uh, typ. Fast den åker inte en, en specifik bana. Nej, ja, precis, ja, ja, det, ja. Eller typ att du ska, du, du, typ som, uh, vad det? Heter det terrorist hunt? Jag vet inte, men du har. Du, du har som en bomb så du ska detonera någonstans. Ja. Uh, och sen så, men istället för att som i många sådana lägen så är det så att när alla har dött i laget då, då har liksom andra sidan vunnit. Här mm. på tickets på battlefield Men Sen känns det också som, vet, har du har spel, spela spelat capture flag i något spel? Ja det här. Ja, och Det bytte typ typ en ensidig ah, capture Flag. Förstår menar? Ja, ah, jo precis. och det, det, eh, oh, gud, vad heter det? Det, finns ju, eh, det? det har varit ett ganska populärt eh, läge i Halo tidigare också. Men jag kommer inte, one Flag tror jag de bara kallar det i Halo. Ja. Eh, Sen, där ena och, laget skyddar andra. Vad, heter, varandra, vad heter andra läget då? Det, eh, det stora läget? Galactic Assault. Och det, jag var, det, det, var, det var minst roligt. Mm. Det, det, det tyckte jag inte om. Ja, men, och, men då ska man tänka, de timmarna jag har lagt på Battlefront 1. Har gjort på de lägena där det är minst spelare. Mm. Och läget, Lägen jag gillar mest i Battlefield spelen är ofta också lägen med färre spelare. För att även fast det är coolt med mycket spelare så tycker jag ofta det blir lite för kaos. Um... Jag tycker det är generellt sett i, i Battlefront så tycker jag att alla lägen förutom egentligen typ flygläget har för mycket spelare i sig. Ja. Och Då och finns det de som det gnäller om att det är för lite spelare. <laughs> och Det är också flygläget som jag tycker mest om eh, på beton Jag har skitkul. Jag, jag, jag kör ju på datorn, men jag kör ju med Xbox-kontrollen ändå. Eh, Jaha, att ja, ja, men flygläget funkar ju. Ja, flygläget funkar. Eh, och Jag tycker det är skitkul. Det spelar ingen roll om jag vinner eller förlorar. Jag tycker det är skitkul. Eh, Strike tycker jag är kul, men det kan bli för enerverande ibland. När det låser sig lite för länge. Uh, och folk inte gör det de ska göra. Mm. Uh, och nu har jag på varandra läget hette redan. Galactic Assault. Jag förstår att folk inte gör det de borde göra i det läget, för att man fattar ingenting. <laughs> <laughs> Nej, alltså det är väldigt mycket. Alltså Det finns väldigt mycket du ska förstå i spelet ja. utan att de förklarar det för dig. Det är fascinerande. Uh, för att jag vi gillar ifrån, det. Vi har gått ifrån tutorials, Överallt i instans. och Nu är det typ ett multiläge som ingen fattar. för Det, ja. det verkar inte alls. Nej, och det beror egentligen inte på att... Alltså, du kan ju göra ett spel utan att ha en tutorial, om det makes sense. Men det är ja. bara det att det är så... alltså, det känns som att Battlefront 2 är lite för komplicerat för att inte förklaras. Så läget som jag hela tiden glömmer vad det heter. Galactic Assault. <laughs> Då är du den gigantiska... Typ, typ tanken. Ty ja, ah, ah, eller, det är väl typ en ah, rullande walker. sak. Det är ju den som det åker ut en sak och så är det väl robotari eller någonting tror jag. Ja, alltså, ja, ja min, jag min Star Wars-kunskap är väldigt Stor brun bajskorv rullar genom en gata. Ja. <laughs> och sen så ligger det vapen lite här och där. Och det är väl Ion weapons. Ja, väl... precis. Det finns, det finns på varsin sida då, Så finns ja. ett, ett vapen man ska plocka upp. För så att den det... här stora bajskorven då har en sköld på sig. Så du kan det... inte skada den. Nej. Bara det är att problemet är att folk. Jag fattar inte. Och många andra fattar inte. Jag trodde det var att det var den som skadade den. Och sen Jaha. var det ju bara att liksom gå till nästa och skjuta. Bara att man ska skjuta med den. Sen försvinner skölden. Man ser inte liksom så tydligt att skölden är nere. Nej, det gör man inte. Det är typ såhär. typ livmätare har ett lås på sig om den inte är öppen för attack. Och ja. Den försvinner när den är öppen för attack, så det syns också jättedåligt. Ja. Varför inte bara ha något sorts blått lager över hela och så när man skjuter den inte... så försvinner det. Alltså, men vem vet, det kanske kommer vara så i riktiga spelet sen. Ja, men alltså. man bara det att jag trodde att man sköt med den och sen så var det lugnt. Och det verkar de ha också när jag spelar för att. <laughs> den, den bara liksom åkte igenom med typ 100 procent eller någonting nästan. Och så bara... Mm, så det gäller, att, det gäller att göra så mycket skada på den om man inte lyckas då stoppa den. För att sen så kommer slutfasen på det. Då stormar man ett palats typ. Eh, och då, då... Ja, det är väl det palatset ju... som de är i slutet på Episod 1 ja. tror jag. ja Och Ju högre liv eh, den här tanken har då ju fler tickets får motståndarlaget ja, så eh, man, i slutet. Man blir ju inte totalt straffad om man... Misslyckas? Nej. Nej, utan det är ens förd eller ens liksom... Ehm... Jag, ens framgångar liksom går över till nästa steg. Eller vad man ska säga. Mm. Men Det här så. var det läget du tyckte minst om? Ja. Mm. Och, uh. för, och, och När jag spelade med två i klassen. då och Det, det här kan vi komma in på en, en liksom skad sen också. Oh, så. <laughs> så Vi spelade Strike först. För att jag hade spelat de två lägena ganska mycket. då. Och Jag märkte märkt att Strike var roligast. Så det var liksom där jag Fick de börja spela också då. och Vi hade väl halvkul. Det var liksom så här frustrerande. Men det var kul ett tag och sådär. Beroende på hur det gick, som det alltid är i multiplayer-spel, så hade han har olika humör och så vidare. och sen körde vi en runda i spelläget, som jag glömmer vad det heter. <laughs> Galactica salt. <laughs> <laughs> jag vet inte varför jag inte kommer ihåg det. Ja, <laughs> det, är konst, jag, det är ett konstigt namn. Ja, det, är inte det, brukar, det brukar heta Conquest eller något sånt här annat episkt. Vad hette det i första ja. Battlefront? Då fanns det ju, Walker Assault hette det va? Ja, just det. Ja, jag förstår varför det inte heter det här för det är väl inga walkers. Eh, kanske. Och, och Vi körde typ en halv match Rage vi. Vi kanske körde en hel match, jag kommer inte ihåg. Men vi är bara tröttna. För det var... Jag vet inte. Det, det var inte kul. Alltså, jag... Jag var ju inte förtjust i första Battlefront. Och jag kommer ihåg att, det tyckte jag inte efter att ha spelat den betan då. För att då var jag så här, men det, det är liksom lite okej, okay. det, det är inte Battlefield, vilket vid den tidpunkten var ingenting jag ville ha heller. Utan jag ville ju att de skulle försöka göra någonting annorlunda. Och det liksom var liksom kul och fart, för Det var liksom såhär, pick-up and play. Så kändes första Battlefront. Mm. Och så kom spelet ut och då märkte jag så att Ja, men det finns ju ingenting mer här. Det finns liksom inget sätt att ha strategier. Det är liksom Det finns inga squads, det finns liksom inga, inga, inga klasser. Det, det är liksom Det är bara spana, spring fram och dö och bara kötta på tills antingen förlorar ni eller vinner ni. Det kändes liksom... Alltså Det var så he helt... Alltså det var Hade du spelat en match så hade du alla, kändes det som. Eh, och nu till då Battlefront 2 så, så har de ju klasser. Uh, och, och, och när man spelar spel, så alltså lägena i spelet känns som att de är gjorda för ett mer taktiskt spelsätt. Uh, att, de är som Galactica sa, ni måste samarbeta för att ta de här ion vapnena för att få bort skölden för att sen kunna skjuta på dem. Det gör ni som ett lag tillsammans. Mm. Samma med Strike, ni ska ta upp den här bomben, ni ska leverera den på den här platsen. Uh, det måste ni göra tillsammans. Mm. Eh, problemet är att det finns inga verktyg för att sen faktiskt samarbeta i spelet. Det här... Att vi har det konstigaste Squad-systemet jag någonsin har varit med om. Squad-systemet är gjort för folk som inte har några bekanta, så de spelar med randoms. Mm. Vilket gör att när man inte spelar med randoms så finns det ändå inget bra sätt att samarbeta. Eh, och Största problemet I alla fall när vi körde beta nu på PS4 var ju det att det är någon bug så det gick inte att joina matcher tillsammans. För att ens friendlist, där man liksom... För att av någon anledning så tycker alla att det är så himla bra att ha ett automatiskt system för att joina sina kompisar, typ som Battlefield 1. Istället för att köra det gamla heliga systemet typ från Battlefield 3 och Bad Company 2. Där man joinar skad innan man söker match. Så att alla är tillsammans. Och då, så att i Battlefield 1 är det typ att man söker match och så förhoppningsvis hamnar man med sin kompis? Eller vad? Ja, och så antingen kan man joina. En kompis söker match och sen kan man joina den i typ i servermenyn. Eller så är man, har man ena joinat varandra innan och sen är ens kompis hittar match, då säger den såhär. Ah, din kompis har ju en match, vill du också joina? Och så trycker man ja. Och så får man ju hoppas då att man hamnar på samma sida. Uh, här, uh, igår när vi körde så funkade det systemet på PS4. Ja. Och Då hamnade jag och Oliver i uh, samma uh, lag. Ja, sam, hamnade och, i samma lag gjorde vi tre. Bara ja, och det Då, då ses man det... som en grön plupp liksom, på kartan. Så att man, Den distinktionen går att göra. Innan vi fick det systemet att fungera så fanns det ingenting. Så kände, oavsett hur många man var att spela så kändes det ändå som man spelar själv. Jo, men uh, även om de hamnar i en, en grupp så är det ju bara slumpen när man dör om man spanar samtidigt eller inte. Och Precis. Eller om man sen... typ väntar till att alla har dött och så ah. trycker man samtidigt då kanske. Men då väntar man. Och Då kanske det är en massa folk som väntar. Som man ska försvara. Och... Ja, för att Nu är det som ett kösystem när du spanar. Du, du dör och sen så är det x antal sekunder tills du får spana igen. Och, alla som, och Då spanar det en grupp med dig om det är så många som har dött. Så till exempel. Ah, nu, är det, nu är det fyra nya som ska spana, då hamnar ni i samma skåd och sen går ni vidare. I, i, det är bara i flygläget där man faktiskt får se de, eh, den skåden man spanar i. Liksom, de har en gul markering vid sina namn. I både Galactic Assault och Strike så syns det inte det, för ni sparar fyra stycken på banan och sen så kan ni springa åt var håll. Det spelar liksom ingen roll. Vilket gör att det blir ju inget samarbete där, för du, du håller ju inte koll på fyra blåa markörer bland alla andra blåa markörer Nej, som finns i ditt och så, och så står det så här när du säger Håll dig nära dina squadmates, så får du extra belöning. Och så där. Och så direkt när man spanar så springer alla åt olika håll. Ja, för det går inte att hålla koll på dem. Och Sen går det inte att spana på sina squadmates heller, vilket liksom, det tar också tar bort det taxigement. Vilket gör att hela spelet känns bara som stort kaos hela tiden. För att det finns liksom ingen struktur. och Då tycker jag att de har utformat lägena som kräver att du har den här, det här samarbetet. Annars blir det ju bara så att, nej men jag hamnar verkligen i det sämre laget. För att då, då kommer jag förlora oavsett. För det, det liksom finns inget sätt, bra sätt för att få oss att samarbeta. Och Speciellt i strike. För Där är det ju verkligen viktigt att laget pushar liksom tillsammans och mm. går tillsammans. Eller håller och, och, tillsammans. Ja, precis. Och, det är lätt, och Där är det lättare att hålla än att faktiskt eh, eh, var på laget som måste gå med ah, För det att helt det, kräver, det kräver en helt annan koordination än att My, bara stå bakom ett träd och skjuta. Och, och här och här kommer jag till att, att det måste vara så himla många spelare hela tiden. Liksom nu, nu är det 16 spelare totalt i strike. Det är inte jättemånga. Det är åtta på varje lag. Men det här läget tycker jag hade varit mycket roligare om det varit fyra mot fyra. För då hade det blivit taktiskt. Liksom. Ni är ett litet lag och ni ska liksom, ja typ som Halo. För att nu, den banan. Det hade funkat om man hade kunnat kommunicera enklare. Det, det hade funkat bättre tror Men jag känner liksom just nu är det så att det den här lilla banan och det är träd överallt. Det finns inget bra sätt att riktigt gömma sig. Det är liksom så här att man ser dåligt och det är liksom bara kaos. Och speciellt om du kör, är du på stormtroopersidan sidan så är ni vita och lyser jättebra. medan rebellerna och sen typ de här robotarna i Galactica Salt. De smälter jättebra in med omgivningarna. Så man ja. ser dem knappt. Medan stormtroopers bara, jag är vit. <laughs> Hej, skjut mig. Uh, så det blir väldigt frustrerande. Men jag tycker Strike är roligast. Uh, flygläget, alltså sådana typ air assault och sånt som har funnits både i Battlefield och i Battlefront nu, uh, har jag aldrig varit förtjust i. Jag, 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 jag har testat flygläget i Battlefront Jag vet inte varför. Men jag får mig att flygläget är väl inte bara flyg. Det är väl typ ett steg flyg och sen så måste man gå in någonstans. Är det inte det? Det kom som DLC. Till spelet. Ja, ah, kanske. Efter, efter några månader tror jag. Och Jag är spelade det? ju bara Battlefront 1. Förutom beten ah. så spelade jag typ tre timmar en kväll. Ah. Sen har jag aldrig rört igen. Alltså, av de två liksom lägena, om man ska säga liksom, på marken tycker jag att Strike är roligast. Um, sen tycker jag att flygläget är, är roligast efter det. För Jag gillar liksom känslan. Jag, ett av de första spel jag hade på GameCube var ju Ruge 2 heter det väl? Oh. Uh, och, uh, det känns liksom som någonting åt det hållet. När man liksom håller på flyg flyga runt där. Uh, och Jag tycker det är skitkul. Uh, jag har ju aldrig varit liksom riktigt förtjust i den typen av spel. Alltså, nej, men det är men därför inte. jag gillar Starfucks Adventures. Ja. Men inte <laughs> nej, <precis>. andra. <laughs> nej, nej men, men jag tycker det är, det är riktigt kul. och... Det tycker jag känns mer... Där känns det så här liksom, det är blandat att förlora eller vinna. Så det mm. läget känns ganska liksom, eh, balanserat. Eh, de andra lägena tycker jag inte känns lika balanserade. Även om men, det är och, svårare och, eller någonting. Men... Och Banorna är så konstiga. Alltså det, ja. problem, första bättre från har mycket problem med att... banen var ju åt helvete. För du kunde liksom, typ, alltså, det fanns liksom inga begränsningar för motståndarna. I, i första Battlefront. Du kunde mm. liksom springa bakom spanen och skjuta dem i ryggen när de spanade. Eh, det, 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 de, det har de ju förbättrat här. Det finns ju i Strike till det finns ju spanområden. Ja. Eh, men det är bara det att här, är banan, här börjar den inte liksom i söder och går till norr. Utan du kan behöva röra dig liksom från typ ja. öst till väst. Och liksom så att då, då kan man ändå hamna så att du, har, du kan ha folk framför dig och du kan ha folk till sidan på en gång. Eh, vilket stör. Sen i Galactic Assault, den banan är ju bara en lång jävla raksträcka. Mm. Och det är ju liksom, det är inte, alltså, det är inte speciellt kul. Och Speciellt inte när man ska försöka liksom skjuta någon, så är det någon jäkel som har... Och spanen ändras ju också hela tiden beroende på, på var, hur långt man har kommit liksom i fasen. Och Då kan du hamna i en sån situation där du faktiskt spanar framför fiender. Och det är jättefrustrerande för det finns inget sätt för dig att veta om det. Eller ens välja span. Du spanar bara. Uh, och sen så, och det, det läget tycker jag har jättestort problem också med att det är för många spelare, speciellt på sista fasen. För att det blir klusterfuck i tronrummet. Ja, för så fort de har tagit över tronrummet, alltså får motståndaren lite övertag i tronrummet, då kommer man inte ut. För att då, då är det typ tre, fyra dörrar som, som, som laget kan komma ut i, de som försvarar. Då. Och Då kan folk liksom stå gömda så att de skjuter dig i ryggen du springer, när du springer ut. Så kommer du ha mål också? Ja, och sen så kommer ju de här hjältarna. Darth Maul, men vi har ju förstås Ray. Alltså, det är liksom det känns inte riktigt genomtänkt. Och eh, man tjänar valuta medan man spelar. Vilket gör det är den man använder för att till exempel spela som hjältarna då, som Ray eller Darth Maul. Eller lite så här specialklasser då, som typ eh, Rocket eh, Trooper som har jetpack. Mm. till exempel, Det var ju en attachment i första Battlefront som alla kunde ha den. Uh, och sen så uh, lite så typ. På Egalactic har sålts de här robotarna så kan du spela som starkare robotar. Eller typ få en tank. Ish. Uh, flygplan. Uh, och sånt. Uh, och här kommer det, finns ju faktiskt ett problem. För att det är samma valuta till. Det är samma valuta som de här små. Uh, mindre, alltså lite starkare klasserna. Som det är till hjältarna. Och det känns så att de borde ju. De två borde ha olika valutor så att inte folk liksom bara sitter och hoggar sina poäng. Alltså de köper inte de här starka klassen utan de väntar bara på att få spela som hjälten. Men jag tycker, jag tycker man tjänar mer poäng också. Man tjänar mest poäng på kills. Ja. Och det är ju inte alltid, beroende på vilken sida man är, som det här första objektivet är att döda. Nej. Och Då blir det jobbigt för då får man aldrig några poäng. Jo, <laughs> så är det. Men, men, men... Jag förstår liksom inte varför man har samma valuta till hjältarna och till de vanliga klasserna för att det uppmanar till att sitta och vänta på att spe, få spela typ som Darth Maul. Ja. Nu så kan det ju bara vara en Darth Maul och Ray, eller en hjälte då, i spel mm. samtidigt. Eh, så att, så att eh, är någon Darth Maul redan så kan det inte komma till Darth Maul. Men då finns det ett annat problem. För att så fort den här Darth Maulen dör, vilket liksom det kan vara jäkligt jobbigt att få ut, då kan det spana direkt en ny Darth Maul. Det finns liksom ingen cooldown för förrän nästa person kan använda sina poäng till att ta en Darth Maul. Vilket gör att liksom, ja, det blir helt enkelt väldigt jobbigt. Och Det, det gäller ju såklart på, på en, andra, båda sidorna. Då. Så, att, så att, Finns det en Darth Maul hela tiden kan det finnas en Ray hela tiden. Men, men sak samma. Det är, det är inte kul när man springer som en vanlig soldat och så kommer Darth Maul och bara så här, uh, dödar uh, så att, så att Det, det är liksom lite grejer som bara är så här lite störiga tycker jag. Uh, men på det stora hela tycker inte jag att det är kul. <laughs> så att... Så för mig spelar det egentligen ingen roll. Jag tycker inte att det är kul. Jag hade, jag hade inte kul under betan. Jag tyckte inte att det var roligt. Jag, det, jag, har, bara, jag har bara haft kul i flygläget. Eller så mm, det... Och sen små stunder i strike. Uh, men liksom inte överlag. Nej, för att det är fortfarande liksom... Så här. Det, det är liksom... Förra spelet var så här, det finns ingen taktik, det är bara Arcady, hoppa in, döda folk, dö. Det är allt du kan göra. Här är det såhär, ah, vi har byggt upp lägena för taktiskt spel, men du har inga verktyg för att kunna faktiskt vara taktisk. Inte ett mellanting. Ja, och speciellt när man inte kan eh, spela ordentligt med kompisar. Och även om jag tyckte att första Battlefront var ah, skönt, det är inte lik Battlefield, det är, liksom, det är sin egen grej. Uh, det, som sig bör. <laughs> Så jag är nu att oh, jag önskar att jag skulle vara med som Battlefield. <laughs> jag vill ha skåd, jag vill spara på min skåd Jag vill bara kunna spela det här i Star Wars. Ge mig det typ. Uh, man, vill ju, man vill ju dra nytta av att man spelar som grupp. Eller ja alltså, det, det är ja, meningslöst man... att spela som grupp nu. Det, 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 jag, jag har sett andra uh, prata om det. Uh, just att det känns som att det slutar med att man inte man pratar inte med sina kompisar. Det behövs inte. Det är som att man sitter och spelar själv. Ja. Det men känns man, råkar, man, råkar, själv. Man, råkar, man råkar sitta i samma röstchatt bara om man gör det. Ja, och det är ju jättetråkigt. Det är ju multiplayer-spel. <laughs> ja. Det är ju typ som man skulle spela Destiny själv. Och, tro, och hoppas på typ en liknande upplevelse som man spelar World of Warcraft. Alltså för, för den sociala aspekten. Mm. För att Uh, World of Warcraft, när du spelar det själv så är det massor med andra folk som spelar ute i världen samtidigt. Du kan träffa folk där som du kan spela tillsammans med. Medans i, i Destiny så är det väldigt såhär MMO-light. Det, det är liksom, spelar du själv så spelar du själv. Det är inte som att du kommer liksom träffa folk och liksom bara nu gör vi någonting tillsammans. Utan det kanske är public event. Men det liksom går inte djupare än så. Mm. Uh, och då första Destiny då. De har ju gjort lite andra system i Destiny 2. Men lite så att, och det här känns också såhär typ att, amen, jag väntar inte att spela Battlefield att ni är en squad och ska gå in här, utan det är liksom... Ni, ni kan typ sitta och snacka med varandra medan ni spelar tillsammans. Och det är jättesvårt att hitta varandra också, liksom på matchen så här. De hinner ju dö innan dess. Ja, precis. Det också. Det går fort. Att, men, men jag är faktiskt väldigt nyfiken på kampanjen. I Battlefront. Det ska ju ha en kampanj också. Så det, liksom, jag tänkte ju inte att jag skulle vara mer intresserad av kampanjen än multiplayer, alltså, om man tänkte tidigare. för att Nej. Jag gillar multiplayer men alltså, nu, om jag spelar Battlefront 2 när det släpps så är det inte för Multiplay utan då är det för kampanjen. Ska att se vad de har gjort med den. För det är fan. Jag har nog inte spelat en Star Wars-kampanj sen Force Unleashed 1. Och Wii. Nej, det, det, har ju, alltså, det har ju funnits saker i planerna som de har lagt ner. Ja, Star Wars 1313. Men så kommer det här uh, Visual Games. just det. Som utvecklar ett nytt Star Wars. Där är Amy Hennig som skriver va? Om det var deras. Om det, jo, det var väl Amy Hennig som jobbar på Visual Games Star Wars. Games, jag har för med det. Jag tänker inte factchecka nu. Det får nog <laughs> <pass att> göras. <laughs> Men jag har för mig det i alla fall. Och Visual Games har gjort Dead Space Ja, just det. Så det, det. Det ska bli spännande att se. Att spela Battlefront fick mig att vara jättesugen på att spela Jedi Outcast 2. Mm, det hade jag på I, Gamecube. Till, till GameCube. Ja, jag hade det inte. Robin hade det, men jag lånade det av honom. Eh, och det var... Jag klarade den kampanjen, för jag kommer ihåg att den var fan svår. Det var skitsvårt. Eh, jag, har, men jag, jag, har, mycket, jag har det på Steam ja. nu istället. Oh, nice. jag, eh, jag spelade mycket multiplayer dock. Så jag har ja, en, kom en kompis, vi spelar som Jedi. Och sen så satte vi en AI. Jag kommer inte ihåg vad banan hette, men det var typ den bästa banan i spelet tyckte jag. Och det, var liksom så här, eh, det var smala liksom så här, catwalks runt hela banan och sen ramlade du ner från den så var det liksom bara avgrund. Mm. Eh, så var det liksom två sidor, så vi brukar spela catchay flag på den. Men jag och en kompis vi, vi brukar sätta en AI-motståndare på motståndarlaget. Svåraste svårighetsgraden. Och Sen bara jag och han som jedis. och Så brukar vi springa runt på den här banan och se till att den, den ai inte skulle hitta oss. För det, alltså det, De var ju så jäkla bra, så man dog ju typ på en gång. Så vi, vi körde katt och lek med ai Det var rätt så kul. Eh, men det fick mig liksom att bli sugen på att spela det spelet. När jag, spelade från två. jag Jag tycker det är fascinerande hur man tyckte allting var så mycket mer storslaget. När man var uh, liten när, säkert. Ja. Uh -huh. uh, hur man liksom körde sådana multiplayer liksom. Uh, <laughs> tyckte det var helt otroligt. Eller lite senare då jag och några kompisar körde uh, någon Far cry variant på original-Xbox. Uh, och så uh -huh. gjorde vi egna banor. Och sen körde vi typ inte, Vi körde två eller tre eller fyra spelare på de här banorna. Och ofta gjorde man alldeles för stora banor, så man sprang bara runt och letade efter varandra. Men det var jättekult för vi hade gjort banorna själva. <laughs> ja, men det var så skumt hur man typ... Alltså, och så många spel, för äldre spel, hade typ ju ett multiplayläge för fyra spelare. Ja. Alltså ofta Nintendo spel också. Jag kommer ihåg typ att Donkey Kong 64 hade ett multiplayerläge Det brukar vi spela. Lile alltså, Wars också ju. Ja. ja, det har inte jag spelat. Så, ja. uh, och sen, jag kommer ihåg att jag vill alltid ha en baneditor i Mario Kart Det har jag alltid velat ha. Haft. Jag har bara något Snapmaps-aktigt. Typ, Färdiga ja, typ, moduler såhär... som man sätter ihop. Typ. Jag bygger en bilbana. är typ F-Zero hade också kunnat ha haft för att man kan göra loopar och grejer. Ja. Typ, jag tänker typ FC zero Cross... Uh, oh, vad heter det, det är touch på, uh, Switch, ja. på... Switch På Switch. Så vad drar man runt dem här och så, så klickar man ihop de här bitarna typ. Men F-Zero Cross eh, Trackmania. Ja, det funkar. Eh, men Mario Kart har ju svävaraktiga bilar. Ja, just det, det. Mario Kart typer, att ha det. Ja, så så har det. Så du behöver funkat. ju inte F-Zero längre. Förstår du? Nej, väl? men jag vill ju ha F-Zero. <laughs> och... och typ en av de första så här spelen som jag spelade där man kunde göra egna banor. Worms 3D. Kan man göra egna banor i Worms 3D? Ja, det kunde, det kunde man. Man kunde, man kunde sitta och leka lite och, och Jag och Robin, vi hade ju alltid storslagna planer när vi skulle sitta och göra banor. Så vi, ju, vi fyllde de här banorna alldeles för mycket. Så att det för, alltså det är typ, vi kraschade vi typ spelet för att det, det fanns inte lika med ram. Och vi fatt, då fattar man ju liksom inte att det var konsolens begränsningar som gjorde att vi bara, var dåligt, så bara hur mycket som helst. Varför inte det? Och samma sak typ i jag kommer ihåg The Sims-spelen till konsol. Första The Sims och sen The Sims. Eh, kan ha varit out. Då fanns det också en limit på hur mycket grejer du kunde ha. För att konsolen klarar inte helt enkelt av att ha mera. Men det förstår man inte heller då. Man bara, så dåligt. Varför går inte det? Fanns det vad fan kan det vara för mer spel som man hade typ såhär kart? Och sen. Eh, vilken revelation det var. När, när man upptäckte att Halo 3 hade Forge. Hade ju, Just det. Det var hade... de så här map. Det stod i Halo-spelen va? Ja, där. De är rätt så bra. Jag hade ingen aning om att det gick att bygga banor i Halo 3. Den finns ju till PC Halo. för senaste Halo-spel tror jag. Ja, det finns Forge till Halo 5 på PC. Jag hade ingen aning om att det gick att bygga banor. Robin men jag har att man skulle kunna bygga det. Så vi letade en massa och så hittade vi det och så hade vi byggt banor där. och Så gjorde vi massa saker. Så, typ bästa Forge i Halo Reach. Det Forge World. Där du kunde göra massa olika grejer. där. Så där brukar vi ofta sitta och bygga banor och hitta på och typ köra i go kart race och sådana grejer. Det är asroligt. Där och sen uh, trial-spelen. Ja. Uh -huh. Jag Har ju faktiskt uh, väldigt imponerande uh, editors. Lekte aldrig med den i fusion, bara för att jag tycker fusion är inte ett bra spel. Men både Evolution och Trials HD var, var jättebra. Evolution är det jag har köpt. Med Evolution är jättebra. Men jag tycker fortfarande att hd hade bäst banor. Faktiskt. Men jag, alltså, varför inte? Det är så konstigt att äh, Doom. Äh, nya Doom då har ju någon sån här Snap Maps. Ja. Så man kan klippa, klicka ihop saker. Men jag ser liksom inte syftet för det där. Förstår vad du vad jag menar? Jag vet, det känns som en sak man ska använda. Men om man ska ha en liknande funktion. Att det fanns här olika typer av svängar. Som man kan ju klicka ihop och sådär i, eh, i Mario Kart exempel. Mm. Jag, jag förstår och jag ser hur det skulle kunna användas där. Mm. Och jag, Det är så synd att... Det hade varit kul om de hade gjort det. Alltså, vad, de har gjort Mario, på Mario Maker. Så. Oh, Tänk Mario, som Maker, Mario Kart faktisk. Maker. Åh oh, gud. Alltså jag hade... Hmm. Jag hade gjort så många banor. Tänk om jag... typ, man ser överifrån först och så klickar man ihop med olika banorna. och Sen kan man se sidifrån och så dra upp och ner sig på olika backar och grejer. Åh, oh, oh, fantastiskt. Det hade varit så bra. Varför, varför gör Nintendo inte sånt <laughs> som man vill? <laughs> det hade varit... För att då har de inte total kontroll över produkten. Ja, det hade varit... För det kom ju det här Little Big Karting. Det kom ju till PS3. Där kunde man göra egna banor. Ja, det hette väl Mod Nation Racer, någonting de, sånt där egentligen, tror jag. Och sen ja, just, så kom, och sen, och sen kom Little Big Karting. De, de, de rebrandade till det andra för att, jag menar. Spela aldrig det för att... det. Alltså, ärligt talat, det är bara Nintendo som kan göra bra kartracers. Ja, det var nog mer liksom att man kunde göra egna banor som tyckte var spännande. Men sen ja, så såg precis. det väl medelmåttigt ut. Men sen tänker man också så här att om fysiken på något sätt skulle likna den i Little Big Planet så oh, skulle det vara horribelt. Alltså, jag älskar idén med Little Big Planet. Alltså, jag tycker verkligen att alltså, det är typ det är jättefint. Ena förra, ja, denna förra generationen. Såhär, liksom, vilken fantastisk liksom, estetik och, och såhär, vilken bra idé. Och Sen är det så jäkla förbannat tråkigt att spela. Ja, såhär, det liksom, de hoppar så konstigt. Nej. Ja, det är jättekonstig fysik. Och det är liksom såhär, och sen hoppa in i förgrunden och bakgrunden. Och det, det, är det, är bara... försöka, det är typ som att när du hoppar så blir det liksom att armarna dingar uppåt så de motverkar ditt hopp. Typ, såhär, för Det är, liksom, är så ragdollaktigt. Ja. Så det fint. klingar inte alls bra. Gulligt ja. spel. Ja, men så är det. Även, åh oh, vad heter det nu, det pappersspelet. Gud. Som de släppte, som samma som har gjort... Eh. Unravel, nej. nej. Nej, det var det här <laughs> andra. Nej, inte Unraveled, det nej, är det, det, var det. Uh, Gud, jag ser ju, jag ser ja, fönstersidan framför, det framför också. mig. Det kom till vita ja. och sen så kom det till PS4. Men heter är det molekyl, det? nej? Jo, de heter ju Media Mollcule. Ja, de håller ju på med det här Dreams-spelet nu som är så här typ jättekonstigt. Ja, det blir inget av. Det visades när PS4 visades upp. Ja, det blir eh. inget med det. Terraway. Just det, precis. Och Terraway Unfolded. Mm. Eh, och Det spelet är helt okej. Okay. Det, det känns ju väldigt... Alltså, jag kan tänka mig att barn som spelar det idag kan få lite samma känsla som typ, när vi spelade Spyro. Och typ den typen av spel. Det, det, det känns som terror. Det är liksom inte svårt. Det är väldigt så här, barnvänligt. Tillräckligt liksom, utmanande och stimulerande. Uh, jag har inte klarat det, men det är helt okej. Okay, liksom. 2012 visade de uh, på Gamescom. Dreams. Ja, yep. yeah, det är Okej. Okay. Då visade de det på Dreams där. Och Sen visas det tillsammans med PS4 när den visas upp. Det skulle komma en beta 2016. Den har blivit framflyttad till 2017. 2017 sa slut. Åh oh, DSB, ah, nej nej. Kunde. 2012 sa de att de arbetade på projekt. Ah, Okej, okay. och sen visas det upp tillsammans med PSVR. Mm, 2015. Teezer 2014. Oh, herre. Jag ja, vet inte. Sånt. Det, det, det... Eh, det är, väl är inte det tänkt att vara till... Uh... Eller kanske det inte Jo, men det är väl tänkt... PSVR eller? Ja, eller? ja, ja säkert. Det, det... det kommer ja. en ny PSVR. Känner du dig mobbad? Alltså jag... Jag är faktiskt skitirriterad. Ja, jag förstår det. Alltså inte för att... Så här, jag förstår ju såklart att jag visste att det skulle komma liksom en, en bättre headset. Det här headsetet är ju inte bättre egentligen förutom mm. att du får en typ tunnare sladd och en processorbox som klarar att köra genom HDR. Varför inte sen, bara släppa... Fint. Samma typ av kontakt och så bara släppa boxen också. Ja, ja. Det är så här, jag känner så här, det är fine. Det, är liksom, det, det visste jag skulle hända. Det, det, det kommer inte mig. Men att, att processorboxen jag och nu inte kör igenom HDR, är ju, det är ju löjligt. Alltså att, att, det, att de inte hade fixat det var jättekonstigt. Har ni ingen framförhållning överhuvudtaget? Och så kommer någon en ny box. och säger oh, vad roligt nu har de äntligen fixat processorboxen så, har en ny, så, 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 så att den kan köra genom HDR så du kan den här hela tiden koppla ett PSVR till eh, TVn om den har HDR, vilket min har. Och då tänkte jag vad bra, då måste det ju finnas ett sätt att kunna bara köpa den här processorboxen då. Då har de ändrat kontakten på kabeln så att den processorboxen är ju inte kompatibel med mitt headset. Vilket då också gör att för att få tag i den här processorboxen då måste man köpa ett helt nytt headset för 4000 spänn. Och är det var så här. Fy fan vad dumt! Alltså, det det blir faktiskt jävligt sur på. för det var så här, alltså det är ju det är liksom... Då har ni inte tänkt till överhuvudtaget. Alltså, då känns det bara så, att är du en early adopter då får du ju verkligen det korta strået här. Och då är det ändå de som har köpt skiten från början, är ju de som har hjälpt till och gjort det så att det av någon är möjligt för dem att fortsätta ha den då. Eh, så jag stör mig inte att det kommer bättre headset, det visste man ju skulle hända, men att de liksom helt säger nej alltså vi har det här och ni får helt enkelt eh, köpa ett nytt headset om ni vill ha HDR-grejen. Kul. Så att ja, Jag är lite irriterad på det faktiskt. Det tyckte jag var liksom så här. Alltså, då, har, då, då är det inte genomtänkt. Ordentligt. Det, det, och ett år efter att headsetet släppts också kommer är det liksom en ny version med, med en processorbox som kan HDR och sen så. Ja. Nej. Usch. Gör om, gör rätt. Jag är inte alls förtjust. Ha. Uh, jag, jag fortsatte ju att spela uh, SNES Mini nu under veckan. Jag har inte hunnit. Jag vill, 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 vill fortsätta spela Mario Kart och, och klara alla kuppar. Gud Mario Kart var så jobbigt att spela. Jag tycker, jag tycker faktiskt det är kul. Ja, det kan man tycka. <laughs> Förutom när man när det går dåligt. Klassiker. <laughs> ja, uh, men jag, jag har ju spelat LinkedIn post. Past. Det om lite om förra veckan också. Så att, eh, men nu är jag i alla fall kommit längre i det. och Jag kommer säga någonting som inte är så här, en impopulär åsikt. Alling to the Past är inte bättre än något 3 d spel, Förutom Majoras Mask. Jag har inte spelat tillräckligt mycket om Majoras Mask för att ha en åsikt om det. Det kan jag tänka mig att många säger. Jimmy är dum i huvudet. Jag... Eh, jag vet inte, jag, alltså Zelda för mig har ju mycket att göra med hur man eh, rör sig i världen. Mm. Eh, och det är liksom, det, liksom Den utforskande aspekten eh, tycker jag om. Och då tror jag att på sättet Zelda är uppbyggt så tror jag att det översätts bättre i en 3D-värld än vad det gör i en 2D-värld. Uh, för att jag börjar fundera så här, men känner jag så liksom om alla spel i 2D? Liksom att det inte känns som att man vill liksom utforska den ordentligt? Och så är det inte. Utan för att till exempel Pokémonspelen har jag ju tyckt om och liksom har jag ju traskat runt i hur mycket som helst. Uh, typ, Final Fantasy 2D, typ Final Fantasy 6. Är ju också ett spel som, har oh, det, det känns ju inte alls som man liksom bortkopplad Alltså det känns som man är i världen. Uh, samma sak med Chrono Trigger Men med S A Link to the Pass så får jag liksom inte riktigt den känslan. Och Det tror jag att mycket beror på att det är världen är ganska ogästvänlig i Allington Past. Liksom allt skadar dig. Allt attackerar dig. Det är fiender. Alltså det är så här, byter du ruta så är det nya fiender. Och Går tillbaka till gamla rutan så, är, så spanar de nya fiender. Eh, och Sen så är jag väldigt... Jag är inte förtjust i Dark World. Och Du spelar ganska mycket i Dark World i Allington Past. Eh, och då känner jag så här... Eh... Inte jätteroligt. Alltså, spelet är fortfarande bra. Jag är imponerad över kreativiteten de har haft med vissa tempel. Eh, liksom redan då hur det är utformat och sen så ser man ju tydligt i hur The to the past har alltså, påverkat serien som helhet. För att alla 3D-spel fram till Breath of the Wild är i den formulan som A Link to the past har. Du har x antal tempel, det är de här tre Först ska du hitta tre av de här grejerna, sen så ska du hitta åtta av de här grejerna och sen typ är spelet slut. Och även musiken i Allington Past är ju sådana liksom klassiska låtar som jag fick förknippat med Queen of Time. Men de fanns redan i Allington Past. Men, men alltså det, jag tycker inte att det är dåligt. Det, jag tycker att det är bra, men det är inte så fantastiskt. Jag tycker inte att det, det når inte samma höjder som 3 d spelen Det finns en viss jag känner en viss magisk aura över de spelen och hur världarna ofta är uppbyggda i de spelen. Eh, som jag jag tror det är, de är. Alltså, personlig preferens eh, och vad man har växt upp med. Jo, så är, äh. just, Så kan det ju mycket väl vara. Um, och För det är liksom, det är olika spel på samma gång som de har kopplingar till varandra. Jo, uh. men Alinectus Past är väldigt likt alla sällan som har kommit efter det. Förutom att det spelar i 2D-perspektiv. Men jag tror liksom den här känslan att bara gå in i världen i 3D. Är, alltså då, Den känslan har de lyckats mycket bättre med än hur det känns i Alling to the Past. Tycker jag då. Mm. Men, men det, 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 det är kul med. Jag tycker jag, jag är väldigt förtjust i Miss Nesmini förutom att man måste trycka på Alltså, Sättet man sparar på den är ju så jäkla dum när man måste trycka på reset-knappen på konsolen. Och att det inte finns någon sån knapp på kontrollen. Ja, det, det är fascinerande. Varför då det är ju... då det är tekniskt möjligt. För om man kopplar in en, någon sorts Wii Classic-kontroller. Då funkar hemknappen som reset-knappen. Alltså, det känns som att de har typ gamla blueprints på sina jäkla SNES-kontroller Och bara så här, är de här kan vi inte ändra. Fast de är olika in i. Så. Är de olika inuti? Ja, små små skillnader. Men varför har de inte dit en hemknapp eller att typ trycka på start och select samtidigt och komma ut i menyn? Mm, för det finns ju väl start, select eller sätter spelet Så att du ja, startar men... om spelet. Så det finns, ju, det, det finns ju någon sån funktion. Varför inte liksom, ja, men, istället men gå in i menyn? Är, ja men exakt. Jag, antingen sätt en hemknapp på era jävla kontroller eller så hittar ni på någon knappkombination som gör det. För, att det, för nu sitter jag med SNES så här ganska nära mig. För att när jag spelar, alltså, när man spelar, alltså jag är inte bra på all intet past. Jag springer typ jämt med dåligt liv och, det är typ så här, och jag blir galen av det. För det, det piper ju när man har två kvar. Så här, pip, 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 och jag blir tokig. Det tror jag om du är liten och bor hemma längre. Jag tänkte alltså bara hur springer... i... <laughs> jag... liksom tyckte sånt var skitjobbigt. Ja, jag springer runt och hör det där jävla ljudet konstant. Och, typ... och Alltid typ så här tre i hjärtan när man kommer till bossen. Och Man bara, ja ah, det, bli... det här kommer bli en bitch. Och så... Och så sitter jag så här. Typ att, ah, nu fick jag in ett slag på bossen. Jag är i ett bra ställe nu så jag kan spara. Det är så här, ett slag på bossen. Resetknapp, spara, in igen. Ett till. Resetknapp, spara. Att jag hade velat haft en snabbare sån... <går> för att det är så jag spelar. Jag chisar bossen med sparfunktionen. För att jag är dålig på spelet. Jag tycker så... det är okej okay för funktionen finns där. Då är det okej. Okay. Nintendo, bra... och... Nintendo sitter det var okej. Det är ju bra att den finns, men det är så att, ja. Ah, Tänk om jag skulle ha min SNES Mini liksom när närmre TV. Eller Egentligen borde den ju inte vara där vart den är nu. Den är på liksom mitt soffbord. Så den borde ju vara längre bort. Och då hade jag ju inte nått den. Så jag måste typ sitta med SNES Mini knät för att kunna använda den funktionen. Kanske därför måste de har så korta sladdar. De bara, men vi vill inte att någon ska, ska missta för att inte använda den här funktionen. Så då gör vi kort, sladdarna är jättekorta. Så man måste vara nära konsolen konstant. Ja, eller så har de bara slängt in en liten Home-knapp emellan start och select. Puffklart. klart. Ja, det borde man de ha gjort. Lite är ett eller något man tryckte på. Ja, ja. Men Det hade varit en, en rund knapp i samma gummi som de andra. Ja, men eller hur. Det hade, varit, det hade liksom varit fantastiskt. fantastiskt. Men ja, så snart är jag klar med ett spel av 21 då. Uh, och Då behöver jag inte spela Super Mario World igen och jag behöver inte spela Super Metroid igen för de har jag klarat redan. Uh, så att det är liksom inte så stort behov av dem. Och jag kommer nog inte typ spela Contra 3 för att jag körde typ första banan och sa nej det här gillar jag inte. Uh, men jag vill spela, länge tillbaka ska jag klara ut, jag vill spela uh, Yoshis Heter det Super Mario World 2? Yoshi... Mm. Ah, Yoshi's Island. Yoshi's Island. Eh, det vill jag spela. Jag vill spela Lile-Let Star Fox 2. Jag vill spela Final Fantasy 6. Du menar Star Fox, Star Fox ja. Vad sa jag? lile Wars. Det heter Star Wing i Europa, tror jag. lile Wars i 64? Jep. Ah. Yep. Så var det. Ah, ja, ja. spelen vill jag spela. Mm. Eh, ja jag har de spelat det om... Star Fox 2 rätt mycket. Men mm. jag har inte liksom kommit tillräckligt långt för att klara det. Jag tycker faktiskt det är charmigt. Ja. Men jag förstår varför de inte släppte det. Ja, alltså. Anledningen till, ja, men anledningen till varför de inte släppte det hade ju inte att göra med kvaliteten på spelet. Det var copyright 96. Det var ju... 1964 var liksom... Precis. Precis. Det var, Nintendo 64 skulle släppas och de ville inte släppa... Playstation spel. måste väl ha släppts ja. Ja, jag tror det. De ville inte släppa ett spel som visade så simpel 3D. Som eller avancerad 3D på deras 2D-konsol, så att det skulle ta bort från 64-maskinen. Någonting sånt. Nej, var. men alltså, ja, jag vet inte var, alltså... Jag vet inte hur bra argumenten är, men det var helt enkelt, att jämför man 64 och Playstation, så ser det horribelt ut. Okay. Ja, men det var, det var något sånt i alla fall. Spelet var ja. klart. Ja, det var, ju till och med och det var till och med engelsk översättning. och Det har till och med mediafolk i USA sagt att eh, på 90-talet när de hade det på mässor mm. eh, så gick det att spela igenom spelet på mässan med engelska. Oh, Jesus. Så det är den liksom officiella liksom, översättningen som gjordes på 90-talet som vi har fått. <laughs> oh, äh, men men det, det får man ändå ge dem i en eloge till att de har släppt. Det. Och den... Alla andra instruktionsböcker är ju skannade instruktionsböcker. Medan den har de gjort en verkligen html-sida. Liksom, då du bläddrar igenom och länkar till pdf med utvecklingsdokument och grejer. Så de har ju verkligen gjort en grej av det på manualsidan. Då får man ju hoppas. Att när de till slut bestämmer sig för att släppa Virtual Console på Switch. Vilket jag hoppas att de gör. Att de faktiskt släpper Starfox 2 där också så att den inte blir exklusiv till eh, SNES Mini. Så att alla kan ta del av det om ja, de det vill. Om det någonsin kommer en virtual konsol till oh, jag Switch. Vet. Det ska ju komma en och snes spel till, eller till Switch, det vet vi ju. Eh, för att det ska ju ingå i deras den här eh, online-grejen. Alltså, det, det är vi så tråkigt, så. Alltså, Wii var ju helt fantastiskt med virtual konsol. Ja. Oh. Det fanns ju hur mycket som helst. De ska ju stänga ner oh. Virtual Console på Wii nu 2019 tror jag. Första januari så stängs den helt ner. Och då kommer inte ens du kunna ladda ner spelen du äger längre. Det är helt sjukt. Så alltså, då gäller det att då får man ju backa upp. Det, det, det här är varför jag helst inte köper digitala spel på Nintendo-konsoler. Ja. Oh. För att jag litar inte på dem. När det kommer till att... Eh... För att liksom, nu är det så att. Skulle du tappa bort... Säg att du backar upp dina, dina vc spel nu på Wii. Tappar du bort det, då är de liksom du kan aldrig gå in och ladda ner dem igen. Och Det är mycket lättare att tappa bort typ ett USB-minne eller liksom en liten hårddisk mm. än att tappa bort liksom stora fodral. Det därf är därför när vi har diskuterat digital nedladdning tidigare också. Jag har varit lite så här emot det. Nu köper jag nästan alla mina spel digitalt i alla fall. För att jag har helt enkelt inte plats för att ha massa liksom fodral över allting. Men liksom med Xbox och med Playstation och då allra är liksom mest Xbox och med Microsoft så är det att de har ju faktiskt. Alltså De har ju listan Liksom med spel. Alltså Du kan gå tillbaks långt i din orderhistorik och hitta alla spel du har köpt. Och Microsoft är ett sånt företag som jag antar att de kommer att finnas kvar ett tag. Liksom. Eh, därför känner jag mig mer säker med det. Samma sak med Steam. Men så, man vet alltså, du är ju fortfarande, man vet ju aldrig. Ja, då är GOG bättre. Ja, för det är helt DRM-fritt. Mm. Så du kan ju, om du vill, så kan du, alla spelande du äger, du spara ner till en instationsfil och lägga upp på ditt mål någonstans. Eller, mm. uh, eller skriv ut på DVD eller hur du vill göra. Det, det kom faktiskt en artikel uh, i veckan om vad händer med ditt stibibliotek när du dör? <laughs> och Du får faktiskt inte ge vidare det till någon. Du kan inte överföra licenser från ditt konto till någonting annat. Du kan, liksom inte, du kan inte skriva i ditt, i ditt testamente att någon får dina Steam spel Utan då får du ge bort hela din inloggning till den personen som får ta hand om det i så fall. Men du kan, liksom inte, du kan liksom inte föra över någonting. Du har inte rätten till det. Ja, oh, nej. Och det, det ska bli väldigt intressant hur man löser det liksom i framtiden. Så för att nästan allt går ju mer digitalt. Allt vi äger. Och se hur, hur, hur liksom, för Det, är ändå, alltså, och, och, det visar ju bara liksom att licenser äger vi inte. Vi hyr dem i princip. Det är ett det hål att funderas på. Mm. Det var väl allt vi hade för den här veckan, tror jag. Eh, ja, det tror jag också. Ja, eh, mm. Vi finns som vanligt på Spesna.com. Uh, där hittar länkar till Facebook, YouTube, RSS-flöden, iTunes. Ni får gärna mejla till oss uh, spelsnack.gaming.com eller twittra till oss uh, spelsnackpodd. hittar vi på Twitter. Uh, hör av er. Gärna. Ja, eh, gör det. Det är alltid roligt när ni hör av er. Säger snälla. Och Ja. Vi har fått ändå rätt, en del av tid under eh, veckorna. Folk eh, är generellt sett snälla. Det var länge sedan vi fick en negativ kommentar. Ja. Det var typ när vi basha switch. <laughs> det, var, det, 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 det var farligt. <laughs> Den blev ju fin så det. Ja precis. Det var inte som att personen var Jag vet inte om det var... Vad ja, bärsar vi? vi, vi... Onlinesfunktioner och sånt eller? Var... Ja, han tyckte att vi var lite för kritiska. Och sen så ja, vi, vi pratade om sen... sd kort och det också. Ja, och sen hade vi en liten diskussion. och så, så. Det blev liksom inget... Alltså det var ett missförstånd skulle jag säga att det var. Jag tycker fortfarande att SD-kort och sånt där är konstigt. Ja. Det är dyrt. Så det, jag, jag ja. Nej. Vi vet inte. Vi in på det. Vi säger hejdå och så hörs vi nästa vecka Hej då